Kevin är med och vi har tänkt att mina lite. Så. Just det, vi tänkte jag. Så vi kan se. Kommer du Kevin? Ja, jag blir bra på det. Ja. Så vi kan börja direkt och se vart vi kan mina. Jag tycker vi borde mina hit, det var inte så många mina hit. Okej okay, då. Eller här, typ snett in här kanske. Har du facklor förresten? Jag har facklor. Jag bara, jag har 2,5 stack så. Mm, jag har 87 stycken. Okej, vad ska vi göra då? Vi bara springer igenom här. Okej. Okay. Kanske typ, vänta, är det rätt pickaxe? Ja. Här kanske vi kan börja mina in lite så här. Mm, jag kommer. Så kan du mina typ liknande fast på något annat ställe. Mm, jag precis här bredvid. Åh, redstone. Så ja, det blir ett litet mining-avsnitt så hoppas vi hittar något. Förhoppningsvis är det diamonds. Ja. Okej, sådär. Jag måste ha facklor. Jag hatar verkligen att mina utan facklor. Mm. Lite lapis. Mm. Nej, inte lite lapis de har. Mm. Oh shit. Men finns det typ ingen mine där uppe på sånt här då? Vad säger du? Finns det ingen mine där uppe? Nej, det tror jag inte. Okay. Detta, eller jag vet inte om detta är enda minen. Det finns för sådana som hus som har mines, men annars finns det inte. Alltså, men det finns ju mer gruvor i den här minen. Ja, det finns ju typ massa gånger och sånt. Mm. Mer redstone här. Har du en bra pickaxe? Jag har en fortune 3 och en... Ja, och en silk touch. Jag har faktiskt ingen silk touch. Nej, jag har ingen silk touch. Faktiskt. Mm. Jag vill faktiskt skaffa den, men... Ta lång tid att göra på XP också. Kål, ja. Så. Har du någon fortune pickaxe då? Mm, ja. Vilken fortune? Fortune 3. Snacka nice. Jag hittar lite guld, men... Okej, okay, nu kommer till någon mine. Oh, här hittar jag lava, det kan bara... Jag var inte med. Så. Nej, nu är jag typ... Vad fan är jag på? Jag är på 10 nu. Okej. Okay. Så jag ska ta upp mig ett block till bara. Ja. Jag ramlar i lava fast jag har min armor, men den spricker nästan. Hmm. Eller, ja, ganska nära. Fast jag ska nu repair och sen så. Ja, men då måste du ha ganska mycket damage väl? Ja, så behöver man levlar, ja. Mm, ja. Jag dock. Levlar och en... Diamond. Helmet. En diamond tror jag inte det. Jag tror det är lite mer än en diamond. Nej, men det är ju en diamond helmet. Man sätter ihop det med. Ja, det gör jag. Men det behöver inte en shard då väl? Jo. Om man sätter ihop det med ett par levlar i ett städ. Nej, men jag brinner. Åh, där fick jag av så mycket XP på den jävla... Lafont. Alltså, gud vad jag klantar mig, men alltså... Oh shit, för den... Spräcker sig. Det känns tungt med diamond liksom här nere, men... Ja. Yeah. Jag skulle gått... Alltså, man kanske skulle gjort sig egen, alltså ny, man typ utanför staden någonstans. Ja, jag vet inte. Det finns ju lite grejer kvar här i alla fall. Jo, det finns ju säkert. Så. Den behöver brinna igen. Jag älskar XP. XP? Ja, det är så jävla skönt ändå. Bara ha level 30. Mm, typ. Liksom bara börja en chant och sånt här, det är så jävla gött. Alltså, har du hittat något sånt alltså, typ så här? Alltså, jag hittar riktigt mycket redstone. Jag har hittat lite 2 gånger har jag hittat guld, och sen har jag gång iron. Sen lapis andra gången nu. Mm. Mitt mål med detta avsnittet är att hitta diamonds. Så ja.
Vi får se. Vet du fett mycket kol gör? Oh, jag tror inte att jag har FPS. Nu tar jag iron. Nice. Oh, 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 oh. En creeper bara landar rakt framför mig. Oh shit, grus, jag hatar grus. Och där är guld, yes, det är guld. Nej, jag skulle med min fortune. Det var inte gjort. Aj, det är inte alls mycket. Men... Så. Okej, men det är inte alls mycket. Bra. Det är inte alls mycket att ha det lite, två eller några block som är fortune. Jag vet, men jag menar, det är då liksom durability på själva, eller du, alltså får man själva så här, så man kan säga durability på sina saker. Du går in och trycker F3 och H, nej men, jo. F3, H. F3. Det fungerar jag fan inte. Klart. Ska man hålla in det? Ja, du trycker båda samtidigt. Nu ser jag. Nice. Det kommer väl inte gå bort väl? Eller visst en gång jag trycker på det så kommer det gå bort va? Ja, men du behöver inte trycka på det. Nej, det måste jag vara om man gjorde för jag har sett att jag inte har det syndikaten här liksom så. Jag ville bara liksom se vad man gjorde. Mm. Okej, nu till lite caves där. Nu spanner vi här en bit. Oh. Jag har spett mycket här faktiskt. Alltså jag hittade faktiskt en diamond under typ vatten. Men det var inte dem. Ändå. Mm, nice. Alltså skrivas rare diamonds för idag. Anna Kim var ganska bra tycker jag. Jag hittar bara massa iron här. Jag hittade också en här faktiskt. Ska kommentera om ni vill ha mer mining avsnitt eller ja. Vad ni vill ha. På X-Force, oj. Även andra serier om, ja. Det har inte varit simma liksom så här mycket X-Force senast till väl? Nej, det jag hade tänkt att göra. Det är ett. Ja, fast Rogue är ganska populärt också det. Jo, jo, det är det som är populärt sånt, ja. Mm. Jag vill lova nu. Jajamän. Här lär det finnas Diamond någonstans, alltså det kan inte gömma sig. Så. Måste vi komma upp sen, det är det som är saken. Hittar diamond. Diamond. Hittar du diamond? Yes. Nice. Jag ska ta min, använda min fortune. Nej, jag hittade typ i någon, alltså man kan knappt se den, du vet. What? Alltså man kan knappt se själva diamond saken. Vänta. Nej, men alltså. Eller det var sån här jävla ljusbugg, du vet, med Minecraft. Jaha, ja, det menar så. Okej. Okay. Okej, okay, sådär. Det var där, sorry. Hur många var det? Eller hur många? Kolla. Det var. Nej, en. Ett, två. En enda. Två. Jaha. Och här var spawnen precis bredvid. Shit. Jag fick 7 diamonds, sa du. Nice. Åh, en spindelspawner, shit. Sätter du sönder den? Ja. Här är 2 kistor inne. Iron och en hink. Alltså, kan väl du lagga lite? Jag gör det. Ja. Okej, vänta. Vad gör du? Nej, ingenting. Fixa sånt typ. Så är det lite cool här, men jag vet inte om vi behöver coolens. Ja, det är ganska bra ändå. Mm, vi har ju blaze rods och grillar man. Ja, men jag tycker inte det är bäst att kolla blaze rods egentligen. Blaze rods är dubbelt så bra. Är det snabbare sånt där då? Men inget går, alltså allt går lika snabbt, Kevin. Jaha, jag visste det.
Oh, shit! Uff! Jag lovade. Okej, jag höll på att döda Isak. Vad är det? Ska man ta sån här mossy cobblestone? Ta du mossy cobblestone? Ja, det är snyggt. Fot också bra. Så där. Men Isak, när svinger upp då, hade du tänkt? Isak. Jag ser det här, kan jag. Ah, lång. Så. Hur länge har vi spelat in? Jag vet faktiskt inte. Inte jag heller. Oh shit, jag hittade cobblestone här när jag var med. Så ja. Fan, jag sitter där inne nu faktiskt. Vad sa du? Jag var sitter där inne faktiskt. Ja, eller alltså, det är typ det enda man vill ha nu. Bryr man inte så mycket om något annat. Inte jag heller. Eller alltså, jo, alla, alltså, ores är egentligen bra att ha. Inte redstone. Inte så mycket, liksom. Alltså, jag hatar skelett, man måste ge en knockback på pilbågar. Lols, två skulle stå skjuts på varandra. Lol. Alltså, kan du lägga fortfarande? Vänta lite. Undrar hur länge vi har spelat in, bara. Jag funderar på om man behöver obsidian. Kanske inte, men jag vet inte någonting, så. Jag bara gräva här lite snabbt då. Se. Jag är en rabbin i stock. Alltså, du lägger fortfarande, Kevin. Nå, men alltså. Jag fick inte det snart. Hur så? Jag vet inte. Ring upp det på Skype igen. Jag vet inte. Alltså, shit, hur du lägger, Kevin. Är det bättre nu? Vad gjorde du? Reloga. Ja. Men jag tror nästan att vi har spelat in en kvart nu då. Jag tror det är klockan. Ja. Kör några minuter till. Ja. Jag reloggar Skype sen när vi har avslutat inspelningen. Ja, det. Så. Jag ska bara se. Jag hittar lite aj va. Här har vi diamonds. Hittar du? Nej, det var så jag tänkte bara. Här har vi diamonds. Eller jag kanske keep coming the diamonds nu. Okej, vad bra. Nej, jag går upp igen. Men jag tror jag avslutar här faktiskt, så tack för att du kollade på detta mining-avsnittet och ja. Ni får ha det så bra, så ses vi nästa video. Glöm inte att gilla, prenumerera och ja. Så ni får det bra, så ses vi i nästa video och hej då!